Hej, mitt namn är Carl Josef och du lyssnar på Bibeln på ett år podcasten där vi möter Guds röst och lever livet genom skriftens lins. Bibeln på ett år podcasten presenteras av Heart of the Immaculata. Med hjälp av det stora äventyrets bibeltidslinje kommer vi att läsa hela vägen från första Moseboken till Uppenbarelseboken och upptäcka hur frälsningshistorien utvecklas och hur vi passar in i den historien idag. Idag, mina kära bröder, mina kära systrar, så är det dag 56. Bam! Vi har nått ända hit. Och idag så kommer vi att läsa från, gissa vad, fjärde Moseboken kapitel 5, femte Moseboken kapitel 5. Och sen kommer vi tillsammans att be Psaltaren 90. Som alltid, ingen nyhet för er som har hängt med nu på hela resan, så använder jag bibelöversättningen Bibel 2000. Jag vill också, som inte heller är någon nyhet för er som har följt med, bjuda in dig, specifikt dig, till att prenumerera i podcast-appen för att få en notis varje gång vi släpper ett nytt avsnitt. Superbra! Jättesmidigt! Som sagt, idag läser vi från fjärde Moseboken kapitel 5, femte Moseboken kapitel 5 och ber Psaltaren 90. Nu kör vi! Fjärde Moseboken kapitel 5. Lägret renas. Herren talade till Mose: befall israeliterna att föra bort från lägret var och en som är spetälsk, har en flytning eller har blivit oren genom en död kropp. Alla sådana, man eller kvinna, ska ni föra bort. Ut ur lägret ska ni föra dem. De får inte orena lägret där jag bor mitt ibland israeliterna. Israeliterna gjorde så de förde ut dem ur lägret så som Herren hade sagt till Mose. Så gjorde israeliterna. Lag om skuldersättning. Herren talade till Mose: säg till israeliterna, om någon man eller kvinna handlar trolöst mot Herren genom att begå en synd av det slag som människor kan begå och sedan inser sin skuld, ska han bekänna den synd han har begått och lämna ersättning med fulla värdet och därtill en femtedel till den som han har förbrutit sig mot. Men om denne inte har någon skyldeman som kan ta emot ersättningen ska den tillfalla Herren, alltså prästen, utöver soningsbaggen med vilken prästen bringar försoning åt den skyldige. Alla heliga gåvor som israeliterna ger som offergär och bär fram till prästen ska tillhöra honom. Alla deras heliga gåvor tillhör prästen. Vad någon ger åt prästen ska tillhöra honom. Åtgärder vid misstanke om otrohet. Herren talade till Mose: säg till israeliterna, om en man har en hustru som bedrar honom och är otrogen genom att någon har samlag med henne utan att upptäckas av mannen och hon inte blir avslöjad fastän hon har orenat sig, eftersom det inte finns några vittnen och hon inte tagits på bar gärning, och om mannen grips av svartsjuka mot sin hustru som har orenat sig, eller om mannen grips av svartsjuka mot sin hustru fastän hon inte har orenat sig, då ska mannen föra sin hustru till prästen. Han ska ha med sig en tiondels efa kornmjöl som offer för hennes skull, men han ska inte hälla på någon olja eller lägga på rökelse, ty detta är ett svartsjukeoffer, ett påminnelseoffer som gör att ett brott kan uppdagas. Prästen ska föra fram kvinnan och ställa henne inför Herren. Han ska ta helt vatten i ett lerkärl och sedan ta lite jord från boningens golv och lägga det i vattnet. När prästen har ställt kvinnan inför Herren ska han lösa hennes hår och lägga påminnelseoffret, svartsjukeoffret, i hennes händer. Det förbannelsebringande bittra vattnet häller han själv i handen. Prästen uttalar nu en besvärjelse över kvinnan. Om ingen har legat med dig, och om du inte har bedragit den man du tillhör och inte orenat dig, då må detta förbannelsebringande bittra vatten inte skada dig. Men om du har bedragit den man du tillhör och orenat dig genom att någon annan än din man haft umgänge med dig, och i sin besvärjelse uttalar prästen en förbannelseed över kvinnan, då må Herren göra dig till ett avskräckande exempel som ditt folk ska använda i förbannelser och eder. Må Herren låta ditt sköte vissna och din buk svullna. Må detta förbannelsebringande vatten tränga in i din kropp och få din buk att svullna och ditt sköte att vissna. Och kvinnan ska säga: ja, må detta ske.
Prästen ska skriva ner förbannelsen och sedan låta skriften utplånas i det bittra vattnet. När han ger kvinnan att dricka av det förbannelsebringande bittra vattnet ska det tränga in i henne med bitter verkan. Prästen tar nu svartsjukeoffret ur kvinnans hand, lyfter upp det inför Herren och bär fram det till altaret. Av offret ska han ta en handfull som deloffer och bränna på altaret. Därefter låter han kvinnan dricka av vattnet. När hon har druckit av vattnet händer detta. Om hon har orenat sig och varit otrogen mot sin man, kommer det förbannelsebringande vattnet att tränga in i henne med bitter verkan. Hennes buk svullnar och hennes sköte vissnar. Och kvinnan blir ett avskräckande exempel som hennes folk använder i förbannelser. Men om kvinnan inte har oronat sig utan är oskyldig, ska hon inte komma till skada utan kunna ta emot mannens säd. Detta är lagen om svartsjuka som gäller när en kvinna som tillhör en man bedrar honom och orenar sig, eller när en man grips av svartsjuka mot sin hustru. Han ska då ställa sin hustru inför Herren, och prästen ska göra med henne allt som föreskrivs i denna lag. Mannen är fri från skuld, medan kvinnan ska bära den skuld hon själv dragit över sig. Femte Moseboken, kapitel 5. Mose kallade samman hela Israel och sa: "Hör Israel, de stadgar och föreskrifter som jag idag kungör för er. Lär er dem och följ dem troget. Herren vår Gud slöt ett förbund med oss vid Horeb. Det var inte med våra fäder han slöt ett förbund, utan med oss. Vi som står här idag, men alla som lever nu. Ansikte mot ansikte talade Herren till er ur elden på berget. Själv stod jag då mellan honom och er för att förmedla Herrens ord. Till ni var rädda för elden och gick inte upp på berget. Han sa: "Jag är Herren, din Gud, som förde dig ut ur Egypten, ut ur slavlägret. Du ska inte ha andra gudar vid sidan av mig. Du ska inte göra dig någon bildstol, någon avbilda, någonting uppe i himlen eller nere på jorden eller i vattnet under jorden. Du ska inte tillbe dem eller tjäna dem. Till jag är Herren, din Gud, en svartsjuk Gud som låter straffet för fädernas skuld drabba barnen in till tredje och fjärde led när man försvår mig. Men visa godhet mot tusenden när man älskar mig och håller mina bud. Du ska inte missbruka Herrens, din Guds namn. Ty Herren kommer inte att lämna den ostraffad som missbrukar hans namn. Var noga med att hålla sabbatsdagen helig så som Herren din Gud har befallt dig. 6 dagar ska du arbeta och sköta alla dina sysslor, men den 7:e dagen är Herrens din Guds sabbat. Då ska du inte utföra något arbete, varken du eller din son eller din dotter, din slav eller din slavinna, din oxe eller din åsna eller något annat lastdjur du har. Inte heller invandraren i dina städer. Din slav och din slavinna ska få vila, liksom du själv. Kom ihåg att du själv en gång var slav i Egypten och att Herren din Gud förde dig ut därifrån med stark hand och lyftad arm. Därför har Herren din Gud befallt dig att fira sabbatsdagen. Visa aktning för din far och din mor så som Herren din Gud har befallt dig, så att du får leva länge och det går dig väl i det land som Herren din Gud ger dig. Du ska inte dräpa, du ska inte begå äktenskapsbrott, du ska inte stjäla, du ska inte vittna falskt mot din nästa, du ska inte ha begär till din nästas hustru, du ska inte ha lust till din nästas hus eller åker, hans slav eller hans slavinna, hans oxe eller hans åsna eller något annat som tillhör din nästa. Dessa budord förkunnade Herren för er när ni alla stod samlade vid berget. Han förkunnade dem med hög röst ur elden, molnet och töknet, dessa och inga fler. Han skrev dem på 2 stentavlor som han gav mig. När ni hade hört rösten ur mörkret och berget brann kom ni fram till mig, alla stavhövdingar och äldste. Och Herren, och sade: Herren, vår Gud har visat oss sin härlighet och storhet, och vi har hört hans röst ur elden. Idag har vi sett att en människa kan höra Gud tala och ändå förbli vid liv. Varför måste vi då dö? Denna väldiga eld förbränner oss. Om vi hör Herren vår Gud tala igen, kommer vi att dö. Ty vilken dödlig varelse har förblivit vid liv efter att som vi har rört den levande Gudens röst ur elden. Går du fram och lyssna till allt vad Herren vår Gud säger. Tala sedan om för oss allt vad Herren vår Gud har sagt till dig, så ska vi lyssna och lyda. När ni talade till mig hörde Herren vad ni sa.
Då sa Herren till mig, jag har hört vad detta folk har sagt till dig. Allt de säger är riktigt. Tänk om de kunde bevara samma sinnelag. Alltid frukta mig och hålla mina bud. Då skulle det för all framtid gå väl för dem och deras ättlingar. Gå nu och säg åt dem att återvända till sina tält. Ställ dig sedan här hos mig så ska du få höra hela den lag, de stadgar och föreskrifter som du ska lära dem och som de ska lyda i det land jag ger dem att ta i besittning. Följ nu troget det som Herren, er Gud, har befallt er. Ni ska inte vika av åt vare sig höger eller vänster, utan i allt följa den väg som Herren, er Gud, har befallt er att gå. Då får ni leva. Det går er väl och ni får ett långt liv i det land ni tar i besittning. Saltaren kapitel 90. Psalm 90. En bön av gudsmannen Mose. Herre, du har varit vår tillflykt från släkte till släkte. Du fanns innan bergen föddes, innan jorden och världen blev till. Du är Gud från evighet till evighet. Du låter människan bli mull igen. Du säger, bli vad du en gång var. 1000 år är i din ögon som den dag som fick igår, som en av nattens timmar. Människorna sveper du bort, de är som morgonsömnen, de förgås som gräset. Fast det frodas om morgonen är det förgängligt. Mot kvällen vissnar det och torkar bort. Din harm förtär oss, vi slås av skräck när du vredgas, du granskar våra synder. Allt vi dolt ligger öppet för din blick. Våra dagar inne bort under din vrede. Våra år försvinner som en suck. 70 år varar vårt liv. 80 om krafterna står bi. De fyende åren är möda och slit. Snart är allt förbi. Vi är borta. Vem känner styrkan i din vrede? Vem inser hur tungt den drabbar? Lär oss hur få våra dagar är. Då vinner vårt hjärta vishet. Kom tillbaka, Herre. Hur länge ska du vredgas? Förbarma dig över dina tjänare. Mätta oss var morgon med din nåd. Så får vi jubla av glädje i alla våra dagar. Glädj oss lika länge som du plågat oss. Lika många år som vi har lidit. Visa din makt för oss som tjänar dig. Visa din härlighet för våra barn. Herre vår Gud, låt oss känna din ljuvlighet. Låt allt vi gör krönas med framgång. Fader himlen, vi ger dig pris och ära. Vi tackar dig för ditt ord idag. Vi tackar dig inte bara för ditt ord. Vi tackar dig för din trofasthet. Herregud, vi märker så ofta att vi är otrogna och ändå är du tålmodig mot oss. Vi märker att vi är lättrörliga och ändå är du stabil när vi är ostabila. Du är ståndaktig i din kärlek till oss. Och därför ger vi dig pris denna dag. Och vi tackar dig för att du fortsätter att tala till oss. Vi tackar dig för att du fortsätter att vara med oss. Vi tackar dig för att du fortsätter att vara vår. Att du fortsätter vara vår Gud. Du skäms inte. I Hebreerbrevet 11 står att du inte skäms för att vara vår Gud. Tack så mycket. Hjälp oss att aldrig skämmas för att vara ditt folk. Att tillhöra dig. Att vara fåren på din betesmark. De som du har utvalt. I Jesu namn ber vi. Amen. I Faderns, Sonens och den Helige Andes namn. Amen. Okej, mina kära bröder, mina kära systrar. Det finns en del saker vi behöver prata om idag. Först och främst, ursäkta, måste vi ta oss an fjärde Moseboken kapitel 5. Vad handlar det om? Okej, så det handlar om en situation där en man misstänker att hans fru har varit otrogen, även om han inte har några bevis. För oss moderna läsare idag, 2000 år senare i Sverige, kan det kännas konstigt det här. Och med all rätt, och vi kanske inte riktigt förstår det i vårt samhälle idag, men tänk på, det här är så viktigt och ni som har följt med på Bibeln på Dold podcasten har det här med er nu. Tänk på att Gud möter sitt folk där de är och leder dem steg för steg mot en bättre förståelse. Gud från berget så att säga sträcker sig ner och möter sitt folk där de är för att kunna lyfta upp dem steg för steg för att leda dem där han är till slut. Okej, så han börjar där och leder dem framåt till något bättre. Som fullbordas med Jesus Kristus. Så tänk på det som ett sätt att undervisa. Ungefär som teorin som vi har pratat om. Plus ett inom utbildningen. Där man möter folk på deras nivå. Och sedan hjälper dem att ta nästa steg. Alltså du kan inte börja lära en elev avancerad kvantfysik. Matematik. Utan du måste börja med att lära dem 1+1. Det skulle vara helt meningslöst att börja lära dem kvantfysik och matematik. För det skulle inte vara begripligt.
för dem. Det måste börja med 1+1. Och det är så Gud möter sitt folk. Så i den antika världen ansågs en kvinna vara helt under sin makes auktoritet. Om en man var svartsjuk på sin fru så kunde han enligt många kulturer på den tiden bokstavligen göra vad han ville med henne. Okay? Men här i Moseboken ser vi att Gud inte tillåter det. Han ger istället en rättslig process där mannen måste ta sin fru till prästen för att få ett omdöme från Gud. Så i det här avsnittet ser vi också ett exempel på en prövning genom lidande, vilket kan verka konstigt för oss idag. Men här handlar det om att kvinnan dricker ett speciellt vatten då, blandat med lite damm. Och om hon är skyldig, lyssna nu, om hon är skyldig, då kommer något mirakulöst att hända och det kommer att bevisa hennes otrohet. Men om hon är oskyldig, då händer ingenting och hon klarar sig helt utan problem. För oss kan detta låta som en konstig eller orättvis process, men det var faktiskt ett sätt att, vadå, lyssna, skydda kvinnan. Det var inte en process för att straffa utan för att ge bevis. På det här sättet skyddades kvinnan genom prövningen eftersom, lyssna, ett mirakel var tvungen att ske för att visa om hon verkligen var skyldig. Så det som händer här är en balans. För det första, mannen får inte ha total auktoritet över sin fru. Han måste ta henne till en medlare, prästen, och underkasta sig en högre lag. Både mannen och kvinnan befinner sig under samma lag. Och för det andra, även om prövningen genom lidande verkar orättvis, så är den som sagt egentligen en säkerhet för kvinnan. Hon får en chans att bevisa sin oskuld på ett sätt som skyddar henne. Så, vad har vi här då? Normalt skulle en kvinna bara dricka vattnet blandat med dammet och ingenting skulle hända. Men eftersom Gud är med i processen så skulle ett mirakel inträffa om hon verkligen var otrogen och på så sätt bevisa hennes skuld. Denna process är en form av skydd mot orättvisa och svartsjuka då. Alltså med enklare ord, i vanliga fall av att dricka vatten med lite damm så händer det ingenting. Det ska alltså ske ett mirakel för att kvinnans buk ska svälla och hennes livmoder vissna och allt däremellan. Ett mirakel ska ske om nu det ska hända. Men normalt sett, i den naturliga ordningen av saker och ting, så händer ingenting. Så det här är en viktig del av det vi behöver förstå. Det handlar om att ge kvinnor en skyddad plats i en kultur där de annars inte hade någon makt. Okej, det här var ett steg mot större jämlikhet, mot större ära och respekt för både män och kvinnor. Okej, så jag hoppas att jag gör det lite tydligare för er. Så vi går vidare till 5 Mosebok. Här, efter en lång tid i öknen, så påminner Mosefolket om vad som hände vid berget Horeb det första året. Det var där Gud talade till dem ur elden. Det står att Herren talade ansikte mot ansikte med folket. Men senare i Bibeln säger Mose att han vill se Guds ansikte och säger, och Gud säger att det inte är möjligt. Så vad betyder det här? Hur förenar vi det här? Okej. I hebreisk idiom så betyder ansikte mot ansikte inte att Gud avslöjade sin fulla härlighet direkt, utan att kommunikationen var intim och personlig. Gud talade till folket på ett sätt som var nära och förståeligt för dem. Alltså det hebreiska idiomet ansikte mot ansikte. Det var inte bokstavligt utan snarare en djup och nära kontakt mellan Gud och hans folk. Till sist handlar det om de 10 budorden, och ett av buden är att inte skapa avgudar, och ibland missförstår folk det här och det är lätt att göra det, särskilt när det gäller katoliker och deras användning av bilder. Men jag kan säga så här då, om din tolkning leder dig till att Gud själv skulle bryta mot ett av de 10 budorden, så skulle jag föreslå för dig att din tolkning förslagsvis måste vara fel och du måste undersöka en annan tolkning. För om din tolkning leder dig till att vördandet av bilder eller skapandet av bilder av himmelska gestalter skulle bryta mot budorden, då skulle Gud själv bryta mot budorden när han själv ber sitt folk att skapa till exempel keruberna vid förbundsarken eller all konsten i Salomos tempel eller bronsormen och så vidare. Så vi måste förstå kontexten, mina kära bröder och mina kära systrar. Jag ska förklara här nu. Så många säger att katoliker bryter mot budet då genom att använda bilder. Men bevisligen så är det ju inte riktigt så, för om du vill hålla fast vid den tolkningen så måste du hålla fast vid att Gud själv bryter mot buden och därigenom faller hela kristendomen och hela din religion. Så katekesen säger att det inte handlar om att skapa bilder för att, vadå, dyrka dem.
utan för att symboliskt peka på något större, på det som frälser oss. I Gamla testamentet ser vi exempel på att Gud tillåter, som sagt, skapandet av bilder. Inte bara tillåter, utan explicit ber, befaller skapade av bilder som pekar mot frälsningen, som den bronsormen som vi senare kommer att läsa om i Moseböckerna. Och i Nya testamentet ser vi att Jesus, vadå, själv är den, vadå, fulla bilden. Bilden av fadern. Så att skapa bilder av helgon eller Jesus är inte en överträdelse av budet om av gudar. Det handlar om att använda bilder som då pekar på något större än sig själva, mina kära bröder och kära systrar. Det här är en del av den teologi som utvecklades i den tidiga kyrkan. Särskilt vid den sjunde ekumeniska konciliet i Nicaea på 700-talet. Där det bekräftades att bilder kan vara ett sätt att visa respekt för Guds uppenbarelse. Men att vi inte ska då dyrka bilderna i sig själva. De som var emot ikoner, de så kallade ikonoklasterna, hävdade att det var fel att skapa bilder av Kristus, Guds moder, änglar och helgon och så vidare. Men de som försvarade ikonerna förklarade att genom att bli människa, en levande ikon så att säga av Gud Fadern, så introducerade en levande ikon av Gud snarare, så introducerade Guds son en ny typ av bildanvändning, och de kallade det för en ny ekonomi av bilder. Så den kristna traditionen att skapa bilder är inte i strid med det första budet som förbjuder avgudar. För om det skulle vara i strid med det, så skulle den tolkningen leda till att Gud själv bryter mot buden, och det går inte. Utan handlar istället om att visa vördnad för vad bilden representerar. Tänk på det så här, okej, ord fungerar på ett liknande sätt. Vi skapar ord för att uttrycka något som finns i verkligheten. Vi dyrkar inte Bibeln, men vi respekterar den högt. Bibeln innehåller ord som inte är Gud själv, men de representerar vad Gud har uppenbarat för oss. På samma sätt är bilder av Jesus, oavsett om de är på ett kors eller som en ikon, inte Gud själv, men de representerar något verkligt och sant. Eller tänk på det på det här sättet istället. Tänk på en soldat i en skyttegrav. Han kanske tittar på och kysser en bild av sin älskade som han har hemma. Han tror inte att bilden i sig är hans älskade. Eller har han varit otrogen mot sin älskade genom att kyssa den här bilden? Nej, han tror inte att bilden i sig är hans älskade, men bilden påminner honom om och pekar mot den verkliga personen. På samma sätt fungerar religiösa bilder, mina kära bröder och mina kära systrar. Det är inte det vi dyrkar, utan det är inte, vi dyrkar inte bilden, utan de pekar oss mot något större. De representerar den gudomliga verkligheten, men är inte själva Gud. På samma sätt som till exempel äktenskapet representerar den större verkligheten av föreningen med, i den heliga treenigheten. Men äktenskapet i sig självt är inte den heliga treenigheten. Så att använda bilder av Jesus, helgon eller något annat heligt är inte ett brott mot förbudet mot avgudar. Vilket blir extremt tydligt om man tittar på det mer än 5 sekunder. Eftersom vi förstår att bilden inte är där vi tillber. Den är bara en symbol för något större. Vi använder bilder, vi använder ord och andra medier för att försöka förstå och närma oss den gudomliga verkligheten på ett sätt som är tillgängligt för oss människor. Och vill man hålla fast vid tolkningen då att Gud skulle vara emot skapandet av bilder, så skulle alltså den tolkningen leda till 2 saker. Gud själv bryter mot buden och vi kan längre inte använda ord. Vilket jag tycker är en ganska problematisk tolkning. Okej, jag hoppas att detta ger mening. Vi fortsätter vår gemensamma resa, och om du har kommit till dag 56 av vår bibelläsning genom äventyret, så vill jag säga att, gissa vad, jag är riktigt stolt över dig. Bam! Du är riktigt kämpe, ska du veta. Vi kommer att fortsätta be för varandra, för vi behöver det. Så håll fast, även om du missar en dag, ta igen det. Det är ingen fara, vi rör oss framåt tillsammans. Varje dag stärker vi vår gemenskap, även om den ibland kan kännas mindre, att vi känner mindre av gemenskapen, så är trofastheten nyckeln. Vi kommer att fortsätta vara trofasta, för vad? Gud är trofast, och när vi faller kan vi alltid resa oss igen. Tänk Rocky Balboa, liksom varje gång du åker ner, bam, upp igen. Liksom, vi reser oss alltid igen, för Gud möter oss där vi är. Okej, mitt namn är Carl Josef och jag ser fram emot att fortsätta vandra med dig genom historiens, mänsklighetens största äventyr. Och glöm aldrig för allt i världen att Gud älskar dig.